Det jag skulle säga också är att fotbollen behöver, om vi ska lyckas med det, så krävs det inte mycket ekonomi, men det krävs ekonomi. Vi behöver pengar till matcher, till utrustning. Det kostar inte så mycket pengar, men som det är nu så har vi inte de pengarna. Och det behöver vi för att kunna spela hemma matcher. Annars är det... Jag är väldigt tacksam. Det är väldigt stort för mig och jag är väldigt stolt. Jag tror också att jag ibland så kan jag vara, på grund av min bakgrund och vem jag är, så säger jag väldigt mycket vad jag tycker. Och så det är ett skånskt drag liksom. Jag säger väldigt mycket vad jag tycker ibland, så jag oroar mig lite att min hund ska tycka om mig kanske. Så att jag förväntar mig inte det här faktiskt. Så jag är lite förvånad och väldigt glad. Tack så mycket.